3, 2, 1. Alltså, det hjälper ju om jag faktiskt har track AR'en på också, inser jag ju. Där hade vi en F14, ja. Det var inte bra. Går det bra? Nej, inte just nu. Tappar fokus. Flat spin, eller? Nej då. Inte ännu. Betoning på inte ännu. Marken kommer väldigt nära dig där. Den gjorde det. Det är bara att respawna och hoppa in igen. Yes. Så, ska bara testa så att... Japp, det funkar. Gott, så. Så. kom igen nu. Försöker du få Jester att låsa på mig, eller? Nej, jag försöker komma in, men nu kommer jag in här. Okej. Okay. Nu så. Bra, jag ligger på rätt sida av topp av A också, så jag borde veta vart du spawnar någonstans. Tycker man i alla fall. Jo då, där hade vi dig, ja. Jag har ett litet problem. Och det är? Det är att jag inte ser dig förrän du är jättenära. Så... Kan det ha med VR:s upplösning att göra i sådana fall? Ja, det har jag. Jag har för mig att DCS spotting är liksom gjort för 1080p. Och att alla andra upplösningar har problem med spotting. Där lagde det ut lite för mig ett tag. Så det blev lite svårt att få en bra träff. Oh, där flög du sönder planet.
Yes, jag märkte det. Alltså, jag verkar inte behöva vapeninsats här. Det är faktiskt en av fördelarna med F5:an, och det är att den är rätt svår att flyga sönder. Jag har slagit på lite saker som borde göra mig lite lättare att se. Nu ska jag bara hitta dig igen också. Yes. Jag är på väg in. Yes. Sen så hjälper det ju inte att jag aldrig har lärt mig F5:ans radar också. Den är liksom till för saker som befinner sig rakt framför planet. Avsedd att liksom hjälpa till med sista delen, så att säga. Ja, där var du, ja. Trevligt. Som sagt, lite enklare att se, va? Ja, det var ju fördömligt. Varför det, så tappade jag precis bort dig. Det borde jag inte gjort. Ja, där var du. Som sagt, F5:an går och pushar lite mer än vad F14 gör. Ja, den gör ju det. Och du har ändå en kille i baksätet som kan hjälpa till att spotta åt dig. Där var jag. Här var fan. Du får vara försiktig med manövrarna. Ja, jag kör lite snabbare. Å andra sidan, det får jag också vara. Jag håller på att stalla ut, märker jag. Jag har fortfarande inte lärt mig att vara lite långsammare. Sen så har jag också insett att jag behöver hade klaffarna nere hela den där vändan, och det borde jag inte ha haft. Min tracker är sådär då. Min tracker är verkar också strula lite. Jag tror det har att göra med att det sipprar in ljus från persiennerna liksom. Tracker är ju baserad på IR-ljus, så. Precis. Och det innebär dessvärre att solsken kan störa den. Oj, är du ute här någonstans? Jag cirklar runt flygbasen. Där hittade jag dig på radarn. På radarn? Okej, okay, då prövar vi och ser om vi inte kan... störa det lite. Kom igen nu, gäster. Han är upptagen. Help me out. Där hade vi någonting, men jag är inte övertygad om att det är från mig. Eller från dig. Har du tappat låsningen ännu? Nej, jag... Vilket jag får nämligen ingenting på min radarvarnare, så jag tänkte liksom att...
Jag ser inte på radarn. Eller varken på radarn eller på... Varken radarn eller visuellt. Som sagt, så länge du spanar i närheten av flygbasen så borde du hitta mig där. Ja. Sen så har inte jag hittat dig på min radar heller, så... Jag tänker bara ta en... just, jag kan inte se dig på F10-kartan, men... om du flyger nära Tonopah så borde du se mig där. Ja, jag tror att jag är... jo, det här är ju Tonopah. Eller det här är kanske inte förresten, det här kanske är fel flygbas. Det borde du... alltså... du borde vara vid Tonopah. Klicka på F10-kartan och kolla helt enkelt. Tonopah Test Range Airfield är det som gäller. Ja, men jag är precis över. Okej. Då ligger vi helt enkelt på för olika höjd, men då gör jag nu, helt... Nu ser jag dig. Nu när jag tände Smoke Winders. Yes, nu så är det. Det var faktiskt en av anledningarna till att jag lastade på dem. Nu ska jag bara hitta dig också. Vilket är aningen lättare sagt än gjort. Ah, där hade vi dig, ja. Så. Marken igen alltså. Marken igen. Jag försöker ta lite höjd den här gången. Ja, det är någonting som jag borde ha gjort där. Man kan ju säga så här att köra mot AI är ju rätt förutsägbart. Ja, det är ju det. De går alltid uppåt. En AI kommer aldrig ligga, och det är därför att AI:n fuskar. AI:n har ett energiövertag som en spelare alltså AI:n behöver inte hantera sin energi överhuvudtaget, utan de flyger på magi. Precis. Och det är antagligen ett arv från FC3-dagarna liksom, då man ändå bara skulle lobba fusk spam rams överallt.
Det finns en anledning till att de bästa upplevelserna i DCS är antingen mot andra spelare eller mot markmål. Då ska vi försöka hitta dig då. Jag hade dig där. Eller var det min skugga jag hade, kanske. Du vet att luftwaffepiloter i Nordafrika brukade leka en lek som hette skjut skuggan när de hade ammunition över. Och det var i princip en övning där man sköt på ett annat plans skugga som övning. Och det var tydligen en rätt bra övning också. Ja, det kan jag tänka mig. Så. Ja, Jester har kollapsat. Vänta bara tills han skjuter ut sig på eget bevåg bara för att han inte vill sitta i ditt plan längre. Ja, det har hänt faktiskt. Jag var landning på hangarfartyg. Jag hade en känning på radarvarnan där, men... Ja, jag har ingenting än så länge. Kom igen, Jester. Talk to me. Ja, där hade vi dig. Så där, ja. Nu så. Misstag. Oops, det fick in någonting där. Det tror jag också, men jag skjuter på högsta möjliga avstånd här nu. Nu så ser jag det här. Ja, dessvärre håller jag på att blöda energi, så jag kan inte liksom stanna i den där svängen. Nu vill han att jag ska visa honom lite pilot shit här. Ja, det kommer gå bra. Ja, kanske. Någonting small i alla fall. Ja, någonting fick jag in här. Jag spelar ju. Om halvtimme. Okej. Not my fault. Jag blev avbruten av... Det är lugnt. Min dotter här som kom in och frågade en grej. Det blir så när man har alla delar på familjedatorn. Jag har växt upp med samma förhållanden, så att säga. Faktum var att den första större investeringen jag gjorde var att köpa en egen dator. Och det ställde till med under för familjefriden. Ja, vi har bara en dator som är värd att spela på här hemma. Ja, men jag fick ju in... Jag vet inte riktigt vart du tog vägen, men... Ja... Jag flyger fortfarande i alla fall, så... Jag håller på att leta här. Jester säger ingenting. Jester hejar inte på dig. Nej,
Det kan jag förstå i och för sig. Men vad jag inte kan förstå är hur du tappade bort mig. För så vildsinta undanmanöver gjorde jag inte. Där jag blev lite långsam i svängen. Kanske var min träff där som spelade in i det. Ja, det kan ha varit. Så var jag tvungen att rädda situationen och rätta upp planet. Som sagt, energi spelar roll. Ah! Typiskt! Precis när jag trodde att jag hade det i siktet också. Det här är på tok för långt avstånd för att Akan ska vara effektivt. Som tyskarna sa under andra världskriget, när du tror att du är nära, gå närmare. Ah, du var framför mig, det väntade jag mig inte. Oh, misstag. Hade du bara hållit svängen så hade du svängt helt ut ur min engagement envelope. Nu svängde du in i den istället. Yes. Alltså tänk på att att köra fram och tillbaka svängar, det är någonting som bara händer i filmer. Om du håller en sväng så är det nästan alltid bättre att hålla den svängen. För det var vad jag gjorde när du tappade bort mig. Det var att jag höll samma sväng. Jag svängde alltid åt samma håll. För att jag visste att om jag svänger åt det andra hållet, då svänger jag bara tillbaka in i ditt kanonsikte. Ah, crap. För snabb. Sen gäller det också att man ska hålla koll på vilken som är sin egen skugga och vem som är du. Precis. Där hade vi dig, ja. Och så fick jag en... Du gick i backen igen, eller? Yes. Wow. Och så. Jag var lite överentusiastisk i svängarna när jag skulle hänga på dig. Vet hur det känns. Jag sitter och stiger där. Men vi kan köra några merges till, sen så får vi se. Det. 5 o'clock. Jag har tappat bort det igen. Ja, samma här. Ingen hjälp av gäster. Som sagt, gäster är snäll mot mig idag. Så ja. Där hade vi dig, ja.
Vad hände? Den rollar åt andra sidan. Jag glömde här. It rolls the other way. Ja. Jag tappade bort det igen i alla fall. Jag har ingen aning om det är det jag fortsätter låsa upp med mitt primitiva sikte här. Jag fattar inte hur F5:ans radar fungerar, för att jag har aldrig känt ett behov av det. Flying on the mighty wings tonight! Säger Jester att jag är en MiG-28 också förresten? Ja, det gör han. MiG-28. Bra, då fungerar han som han ska. Det var faktiskt en väldigt fin liten detalj de gjorde, att om man flyger en F5 med det här skinnet, då säger Jester MiG-28 om en. Om man dyker upp som en MiG-28 på radarskärmen. Och det är faktiskt en sån där grej som de inte behövde göra, men som de visste var liksom... Det sagt så tycker jag att den borde gå att stänga av, men jag skulle inte vara den första som stängde av den. Och jag skulle inte stänga av den personligen alltså. Ah, där hade vi någon som skjuter. Oartig som han är. Jag vet hur illa du trivs nära marken, så jag tänkte hålla mig där ett tag. Har du några problem med det? Inte just nu, men snart möjligen. Där fick du in en träff i alla fall. Så du fick en poäng på kartan till slut. Då ska jag bara plocka ett nytt plan. Även gamla hundar kan lära sig något. Nej, men det var lite roligt. Jag satt i det där planet väldigt länge. Jag ska se vad timern ligger på. Jag överlevde 27 minuter i det där planet. Mm. Så nu ska vi se vart han är någonstans. Någonstans på 13-14 000. Fan vad högt du flyger. Ja, det gäller ju att passa på. Där ser jag dig. Och där tappar jag dig. Bra! Fungerar någonting här som det ska? Och Jester, jag håller käften som vanligt. Självklart! Jag befinner mig över flygfältet om han undrar. Ja, vi svänger in över. Kolla vad vi ser. Sen är ju tyvärr sikten genom den här jävla Tomcat-fönstret är inte jättebra. Min sikt är great! Ja, det är som i F-16. Mer eller mindre. Det är inte riktigt bubbelcockpit, men det är väldigt, väldigt mycket att ta in. Där hade vi det igen.
Egentligen borde jag ju inte säga någonting, men... Nej. Jag är snäll på det sättet. Egentligen borde jag ljuga. Bara liksom, ah, nu har jag det i siktet, liksom. Där måste du ha fått så du tålde. Ja, det är smalt till i metall. 20 mm kanoner, baby. Två stycken också. Två stycken, och dessutom, jag tror att din jester har skjutit ut sig, men jag är inte säker. Ja, det kan han ha gjort. Jag tyckte mig se en fallskärm åt det hållet, men... Nu är det i alla fall mycket lättare att se. För att inte tala om vilka skador du bör ha på dina hans flygytor. Det intressanta med FM-ans automatkanoner är att de reagerar någon sekund efter man har tryckt på avtryckaren. Så man får liksom ha den här lilla detent-grejen redo, men detenten på en Warthog är inte lika känslig som den brukade vara på X-52 jag hade innan, så det är liksom en sån där grej att vänja sig. Sådär. Åh, misstag. Du har antagligen en skadad motor och då borde jag kunna komma ikapp dig. Och då är att stiga inte nödvändigtvis den bästa idén. Nej, det är sagt, jag vet inte riktigt vart du är skadad heller. Så. Inte jag heller, jag har inga varningslampor. Motorerna verkar vara funka bra. Hade det varit någon annan skapare bakom planet hade jag väl skylt på skademodellen, men Hitler brukar inte göra sådana misstag. Nej, faktiskt inte. Den här verkar... Oops, sen så. Sen så kanske du spontan exploderar i luften förr eller senare, det får vi väl se. Jag tror du träffade ett manöverroder där, men inte så att det spelar någon större roll. Jag tycker å andra sidan att den skada du har borde ha sänkt dig vid det här laget, men... Det är bara mitt sinne för fair play som spökar. Pang! Något händer nu också. Jag tror att vi... Jag åkte i marken i alla fall. Skadan var för svår på den höjden. Ja, jag åkte i någon slags spind nu och en motor lagt av, så att... Är du fortfarande i luften? Ja, inte längre till, nej. Poängen säger att vi båda skjutit ner två flygplan var, men att du har förlorat fler flygplan. Du har förlorat 7 flygplan totalt. Ja, det var en dyr dag. Vi tar en merge till, sen kan vi låta det vara. Det låter som en bra idé. Jag bara får ont i nackmusklerna. Jag med, och jag måste ju ändå liksom vrida ögonen också för att fortfarande titta framåt. Trackar jag det lite knepigt på det viset.
Kom igen, gäster. Talk to me. Jag är på väg in tillbaka över flygfältet i alla fall. Där ser jag dig. Det var för att jag tillät dig att se mig. Bör ja. Vi kanske säga. Var det Smoke Winders eller? Smoke Winders. Contrailer? Nej, det är Smoke Winders. De har fördelen med att jag kan stänga av dem. Ja, precis. Där var du, ja. Då saktar vi ner lite. Oh, överentusiastiskt. Så totalt 8 plan förlorade för dig, då. Jag går tillbaka för landning på Tonopah. Det var en trevlig fight. Ja. Men jag tror att du blev lite för entusiastisk där i slutet. Ja, det så var det. Jag kom in alldeles så snabbt och försökte svänga för tajt. Ja, det är ju därför jag ser till att inte flyga rakt också. Jag försöker ju faktiskt se till att svänga lite hit, lite dit och så lite skit. Ja. Det var kul i alla fall. Det var kul att få motionera F5-man lite också. Ja, det var roligt. Men jag är glad över att jag inte satt i en F4 faktiskt. Det hade varit eller en A4. Det hade varit lite för segt faktiskt. Ja, den har väl ingen efterbrännkammare. Nej, så då hade hastigheten varit ett problem. Även om manöverförmågan hade varit ökad. Nåväl, tack för god kamp. Och poängen är återigen 2 kills var. Men han flög ju backen och flög sönder sitt plan så många gånger. Så det räknas ju också in. Så. Det gör ju det. Toodles. Ja,